Hej. Innan TechEvolution så satt jag som konsult på ett annat företag, också som backend-utvecklare. Varför jag fastnade för backend är, jag gillar logiken där. Det har varit någonting som jag har fokuserat på både i skolan och sen på projekt, så har det det som jag har dragits till mest. Det finns mycket att göra och jag tycker det är riktigt kul, så det underlättar jobbet om man säger så. Nu är det tekniken som driver, så Forefront är ett bolag som består av många kompetenser, men vi är tech-driven, så det här är ju vårt svar eller vårt bidrag till att bygga vassare förmåga i konsultbranschen kopplat till teknologi. Varför jag tycker man ska söka till programmet är för jag tror många personer, inklusive mig, kan skriva kod. Men sen handlar det om att skriva kod på rätt sätt så att det håller i längden och att andra kan vidareutveckla denna. Så därför tycker jag att detta programmet hjälper folk att utvecklas på det sättet. Det är väldigt bra energi på företaget, folk är väldigt omhändertagande och ja, det är en rolig plats att jobba på. Personer som har jobbat i 1-2 år som är på väg att bli riktiga superspecialister. Och de vill vi ta hand om och verkligen få att blomma upp ordentligt. Om jag skulle sammanfatta TechEvolution med 3 ord. Börja med lärorikt, det är absolut. Roligt och bra kollegor. Får jag säga det 1 ord?